Välkomna till en hel del video på min kanal. Idag ska vi spela... What? Vänta. Idag ska vi spela Adventure Rock, så det blev lite konstigt där i början. Men vi kör Adventure Rock. För att det fick jättemånga... Ja. Vad ska man göra här då? Ska man äventyr eller? Gissa det, jag har ingen aning. Yeah.
Lobby. Jag tar lobby. Det här var faktiskt ganska kul.
Har det fönster? Jaha, där är det fönster. Ja, en kilo. Kilo. Thank you.
döda finns. Thank you.